Parkeringsfunktionär i Funtabo. Vi hänvisar den mesta delen så många som möjligt upp till Åkesson. Han har en ganska stor vändplan där många bilar kan parkera. Är det så att det kommer mycket bilar här, vilket det inte brukar göra, men skulle det vara så ställer man sig helt enkelt så gott det går längst med vägen här. Man kan, diket är rätt platt, du ser det står bilar där framme, så man kan ställa sig längst med vägen. Naturligtvis helt på egen risk för den som ställer sin bil där. Parkeringsvakt jobbar här.